och välkomna till kanalen igen. Det är många som har tjatat på oss om en house tour. Men huset är rätt kaos. Vi håller på att renovera fortfarande efter 5 år. Och alla saker så här flyttas runt till varje rum. Och då blir det liksom kaos för varje rum man kommer till. Just nu står jag utbygget och vår torktumlare har gått sönder, så vi får hänga kläder, ta mig fan, överallt. Så jag tänkte faktiskt visa er medans, ja men house tour, medans jag faktiskt städar. Jag gör så att jag börjar städa och så kanske jag kör lite snabbspolning emellanåt för att det kan ta lite lång tid. Och det ska gå från kaos till fint, är tanken. Och nu har vi varit borta den här helgen, så att nu är det så här, veckans kaos har inte jag tagit tag med. Så det blir ju så här extra kaos. Så jag tänker att vi börjar med huset, ovanvåningen idag. Sen kommer det del 2, del 3 och så fortsätter vi huset, ovanvåning, nedervåning. Och sen kanske vi kör maskinhall del 1 och sen har jag en till maskinhall. Ett litet hus har jag. Och sen så har vi ju laggården där, hästar och jag har hundbås till mina smidiga huskis. Så ni ska faktiskt få följa med på lite. Jag hoppas det kan vara kul för er. Även lite renoveringsgrejer kan jag ta upp. Hur det kommer se ut, vad vi ska göra i rummet. Ja. Men jag tänker att jag börjar med toaletten. För den tycker jag ser så himla kaosig ut. Så följ med. Välkomna till kaoset. Alltså börja bara slänga ihop mitt hår. Det var i vägen. Tämla upp lite, tänker jag, kanske. Och lite mörkt när man har tvättställningen här. Här är det sockar. Slänger i allt här. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist. Artlist.io.
Music licensing reimagined. Suger hela ovanplanet. Och det enda som är faktiskt kvar att göra här inne, det är sätta sådana här lådhandtag på vitrinskåpet. Städa här inne. Och sen typ rensa i lådorna. Och sen ska spegeln upp. Han är inte limmad. Så det är typ det. Men nu tänkte jag att vi kör mitt sovrum. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. List. Artlist.io.
Music licensing reimagined. Artlist.io. Det här är ju Cornelias rum och hon har ju 1 miljon gosedjur. Detta rummet är faktiskt inte klart, utan det kommer väl bli klart när det väl blir en walk-in closet, tänkte jag. Det saknas lister och ungarna har börjat riva på tapeter. Men det är typ ett provisoriskt rum medan hon var liten. Och nu är hon ändå 4 år, så då ska hon få ett snyggare rum. Men jag plockar väl ordning det som går. Och jag kan visa er hur det ser ut. Här är kaoset. Hon har sin byrå med massa lådor. Här har jag ställt hennes byrå lite till på. Massa leksaker, hennes säng. Och sen medan Jackson flyttade in här då, så fick hans säng stå här. Alltså vanligtvis är ju de här väldigt stora, de här rummen. Men det blev lite trångt när Jackson fick flytta in. Men det blir ju bättre snart. Så ni får följa med här då. Artlist.io. Music licensing reimagined. Nu ska ni faktiskt få följa med till Ronjas rum. Så följ med! Artlist.io.
Lukas rum. Hej. Det här rummet ska ju riva upp sen. Och det är samma här. Vi ska riva upp golvet. Eller hur? Ja. Och sen har vi satt in ny dörr. Precis. Så att det ska ju upp liksom nya listor runt om. Men först så... Ja. Nej, jag är fast. Och här har vi min lilla förrådshöna. Det är tvätt och leksaker. Och sen är det backar med 110-116 kläder. Till den här lilla fisen som ska ha det i sin garderob nu. Du behöver bli stor tjej. Ja. Jag springer, mamma. Men det tar vi imorgon, tänkte jag. Ja. Jag kommer trilla. Så nästa rum blir faktiskt Jolins rum. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Ser ut. Så fina rum. Men ja, nu har vi faktiskt gått igenom alla sovrum här uppe. Så jag tänker att vi ska ta hallen utanför mig, toaletten, Ronja och Alicia. Rummet där. Så ja, får ni se kaoset helt enkelt. Det är här vi håller på som mest. Uppe och nere i hallarna. Ja, det blir i alla fall snett här. Snettak. På med gips. Nytt fönster. Lister. Ny el. Här bor Ronja. Där bor Alicia. Där bor jag. Och här är toan. Så det här är del 2-hallen, eller vad man ska säga. Artlist.io. Music licensing reimagined. Här är första hallen då. Det är som sagt lite kvar att göra. Det är barnens alla saker står här ute. Garderoberna ska ju byggas in i en vägg. Men jag har bara ställt dit dem än så länge. Vi ska måla trappräcket vitt. Det ska sättas lister. Ja, det är lite kvar. Elementet där ska vi sätta här under.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Krona här, tänkte jag. Ja, alltså det blir jävligt snyggt. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha för färg här uppe, för vitt blev väldigt vitt. Det var lite jobbigt faktiskt. Mamma, kan jag ha rosa? Det rosa rum. Ja. Artlist.io. Music licensing reimagined. Ska vi avrunda lite då nu när vi har städat färdigt? Ja. Och så får jag pappas den. Så hoppas jag ni tyckte det var jättekul att följa med oss när vi har städat. Ja. Visat övervåningen. Detta blir då house tour del 1, ovanvåningen. Så i nästa klipp så får ni följa med på undervåningen när jag visar er den. Så hoppas jag vi syns snart igen. Hejdå! Hejdå!